Jag vet att många karar finner det är spännande med kvinnor, och de gnor allt vad de hinner i sin jakt på erotik. Själv har jag aldrig haft någon flamma, faktiskt det gör det mig detsamma. Frånsett nu min egen mamma, så är den ena den andra lik. Men jag har aldrig haft någon flamma, nej det är inte min musik. Jag skiter i det sexuella, jag behöver ingen fjälla för att kunna tillfredsställa mitt libido. För om lusten pockar på, då vet jag att jag kan få det jag vill ha och mer ändå ifrån min skido. Och mina manliga hormoner visar inga reaktioner när parfymdoftande honor går förbi. Emellertid känner jag hur mina lustar ropar inom mig och frustar när jag känner små små pustar av avgas och koloxid. Då känner jag hur mina lustar liksom röstar sig för strid. Jag skiter i det sexuella, jag behöver ingen fjälla för att kunna tillfredsställa mitt libido. För om lusten pockar på, då vet jag att jag kan få det jag vill ha och mer ändå ifrån min skido. Min skido är mig trogen, hon är vacker, hon är mogen. Hon tar mig ut i skogen och jag rider henne där. Och mellan stammar och buskage smeker jag hennes reglage. Hon ger mig sin massage, hon stillar mitt begär. Mellan stammar och buskage så är det mig hon håller kär. Jag skiter i det sexuella, jag behöver ingen fjälla för att kunna tillfredsställa mitt libido. För om lusten pockar på, då vet jag att jag kan få det jag vill ha och mer ändå ifrån min skido. Det jag vill ha och mer ändå ifrån min skido. Att jag inte kunnat se, jag kan typ inte fatta det. Det är för fan det första gång jag ser dig. Du är ett ascool tidsfördriv. Ja, du är horan i mitt liv. Som en blixt från himlen, vad är det med mig? Jag tror jag har varit blind fram till idag, då du plötsligt såg på mig och sa: fuck off and die. Du är för ful för mig, och din morsa går för en hundring. Du sa det rakt i mitt fäng.